Hej glada ekonomistudenter, jag tänker att jag här ska gå igenom en uppgift där vi ska bokföra en förutbetald hyra för ett företag. Och en förutbetald hyra är ju en interimsfordran. Det innebär ju att när någonting är förutbetalt så måste vi i bokslutet fundera på om det ligger i rätt period. Och detta företaget har alltså betalt en hyra som ska vara för nästa år. Och det är på 200 000 kronor. Så det första man börjar och fundera på när det står någonting så här. Okej, så vi har betalt den nu i december. Men det vi hyr och det vi betalar hyran för ska vi använda först kanske i januari, februari, mars nästa år. Så då funderar man på tiden. Ja, vi har bokfört nu. Det har vi gjort detta året. Men ska det vara på detta året? Nu, detta året. Alltså året kan vi säga 2021. Så det bokfördes 2021. Men händelsen, alltså faktumet att vi använder den här lokalen som vi hyr. Det sker ju inte förrän nästa år. Så händelsen sker nästa år. Då använder vi lokalen. Då används lokalen. Så det innebär ju att lokalen kommer att användas då 2022. Och det innebär ju vidare det här med att man ska tänka på vilken period det ska finnas påverka resultatet. Då är det ju när saker och ting händer. Det är ju den perioden som det ska påverka resultatet. Så det innebär ju att vi måste flytta det vi har bokfört i år till nästa år. För det är ju först då vi ska använda lokalen. Och mitt tips till er är att ni tänker att ni fortfarande använder det här som ni lärde er när ni började lära er bokföring. Alltså var ökar och var minskar kontorna. Om vi har betalt någonting i förväg så innebär det ju att det har försvunnit pengar från oss. Låt säga att vi plockade de här 200 000 från vårt bankkonto. Men om vi inte skulle ha gjort det, det vill säga att vi nu ska lägga tillbaka det, då skulle det ju ha gått tillbaka i kontoklass 1. Om vi betalade från bankkontot 200 000 kronor, då kommer det ju då ha varit bokfört i kredit på bankkontot som är klass 1. Och då tänker man så här, ska man ta bort detta i bokföringen? Ja, då borde man rimligt lägga det då i debet i klass 1. Som om vi aldrig hade tagit det ifrån klass 1, våra tillgångar. Och det är precis det man gör, fast man lägger ju inte tillbaka det på bankkontot. För vi har ju inte pengarna, utan man lägger upp tillbaka det på förutbetalda hyreskostnader. 200 000 kronor i debet. Då har vi tillbaka vår tillgång i bokföringen för 2021. Och den kommer ju att förläggas på 2022 istället. Men det innebär ju också, om man nu lägger tillbaka pengarna, eller så att säga lägger tillbaka tillgången som inte ska påverka resultatet detta året utan nästa år, att det måste ju också påverka resultatrapporten. Vi kan inte bara lägga 200 000 i tillgångar och det påverkar balansrapporten. Det måste ju också även påverka resultatrapporten. Och i detta fallet så kommer du hamna i kredit i resultatrapporten på konto 5010. Och då kan man fråga sig dig. Ja, vad minskar kostnaderna? Och nu ska ni gå tillbaka till sån här tips här. Med minskar och ökar kontoklasserna. Kostnaderna minskar ju i just kredit. Och vi ska ju minska kostnaden med 200 000. Varför det ska ligga på 2022 istället. Och så ska vi ju lägga tillbaka de pengarna som vi tog från checkkontot när vi betalade det här i klass 1. Så vi ska ju öka klass 1 och det gjorde vi ju i debet. Och det är så här man ska tänka när man bokför detta. Då blir det också lättare att tänka, hur påverkar detta resultatet? Så påverkan på resultat. Jo, men om du har ökat dina kostnader,
påverkan resultat. Om du har ökat dina kostnader så kommer ju i så fall att ditt resultat minska. Men i detta fallet så minskar du ju dina kostnader. Du minskar ju dina kostnader och bokförde det i kredit. Och om du minskar dina kostnader så kommer ju resultatet att öka. Så du påverkar ju resultatet positivt. Det blir alltså lättare att tänka hur det bokförs. Om man har, ni har uppe den här lilla fuskisen brukar jag säga, fast det är ju egentligen ingen fusk. Men den här lilla kom ihåg om var kontoklasserna ökar och minskar. Så kom ihåg detta. Om ni får ett interimsfordran, det vill säga en förutbetalt hyra, så ni har ett krav på den som hyr ut lägenheten. Ni har en fordran på den som hyr ut lägenheten att ni ska få använda den lägenheten för att det är faktiskt betalt för dig. Och det ska flyttas till nästa period. Så kommer det alltså bli en minskning av lokalhyrorna för denna perioden och därmed en positiv påverkan på resultatet. Om ni tyckte detta hjälpte er så tryck gärna tummen upp och så lycka till med era studier.